Jag vill inte vara jumpmaster. Jo, du kan vara jumpmaster. Ah, okej, du är jag jumpmaster. Jajamän. Relinquish, jag antar att det hoppar ut. Nej, det är att byta... Jaha. Ska vi åka till swamps? Ja, men det kan vi göra. Eller relay. Relay kör vi. Ska vi köra det här? Swamp är så jobbig. Det är bara massa... Är det så? Träsk. Ja, träsk typ. Det är den typ där parabolen kan du köra. Ja. Vart hoppar, hur hoppar man då? Launch där alltså. Mm, och sen är det väl bara glida dit. Ja, fint ju. Otroligt. Let's land here. Ja, den stora portalen. Och hejdå. Tre musketörerna. Aj men. Det är några som landade vi gör typ. Är det så? Ja. Eller de landar ju den innan. Vänta, det är så här mäktig. Och just det, vattenfallet får ni inte hoppa ner i. Okej, okay. Då dör ni. Dör man då? Ja. Annars är ju så här, annars är du ingen får. Nej, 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 jag vet bara. Det lät verkligen så. Nej, jag har sett den. Här finns det body shield förresten. Wow! Gott. Wow. Det var, jag trodde det var en av er. Nej, jag ser inte. Klockan kommer till dig. Jag knockar henne. Ja, jag kommer också till dig nu. Jag har bara... Jag finishar honom. Ja, bra. Ah, det var liksom jag har en kaststjärna. Nej, jag bakar ner kakan. Kaststjärnan, den, jag tror den spränger typ. Okej. Okay. Vad fan det var. Ja, de är där. Precis i närheten. Vid oss eller? Ja, här. Då kommer vi i dörren. Dörren, kakan. Ja, men jag måste... Jag är så... Jag är låg. Nej, den där kaststjärnan. Jo, den smäll va? Vart är de, Jonka? Dörren. Nej, de är vid mig. Nej, de är vid mig också. Jag är utanför. Okej. Bra. Jag är så himla låg. Just det, hej, kom hit om du vill ha healing. Ja. Kom hit ner. Jag har det i och för sig, jag har. Ja, men du får gratis för mig. Kom här. Jag har heal. Ja, men jag är en... Ja, jag fattar. Jag är en healer. Jag är en healer. Vi alla fick imagen, va? Ja, jag har fått en kill. Ja, jag har det. En liten skjulpa där, tjena. Jag tror jag har fullt nu. Jag kan inte heller få upp mer min... Nej, man kan nog bara få... En viss, kanske. Jag fick nästan full. Jag tar det här ute. Behöver någon... Ja, det kommer fler folk. De är här nere. S213. S213. De är här utanför. Liksom. Pinga. Ja, de är här utanför huset. Jag har inte några range-vapen alls. Jag träffar någon. Men alltså, shotguns funkar ganska långt. Ja, de är kvar i sin grej. Jag såg minst två stycken. Ja, jag träffade någon för lite. Ja, jag fick en pistol i alla fall. Jag har ingen ammo för min... Flydde, eller? Ja. Nej, är de inte kvar? Jo, de är långt borta. Jag försöker ta mig runt lite grann mot dem. Typ. Oh, yes, jag fick den här. Vad är det här som tänker? Nej, de är kvar borta, de är kvar. Han är knockad snart, hoppas jag. Jag knockar den. Bra. Det är bara massa rök, jag ser ingenting. Nej. Han glider in, han är runt huset, kommer runt, inne på nedervågen. Nej, jag brände. Här är han. Ja, knocka. Vi är fett låga allihopa. Ja. Ja, vi finishar. Jag har vänta, är det någon kvar? En är långt bort, där borta de var från början. Jag ska bra. Lite... Ja, tack. Nej, okay. Jag gör så att vi kommer se nu. Ja, men vi är... Ja, jag håller på att bli här. Okej, det är en stund vi kvar. Ja. Bra. Ja, det räcker, tack. Vart är han någonstans? Jag vet inte. Jag tror han healar. Han jag knockade förut. Ja, han är här. Utanför. Träffar han 18. Jag träffar han också. 30 ungefär. Han är där inne på nedervåningen. Ja. Träffar han. Ja. Men jag är inte där inne. Död. Bra. Jag har inte fått min kill än, eller? Jag har en.
Jag har fortfarande en jag också. Och kakan en. Mm. Nej, jag har tre. Okej, men då måste du ha fått den. För jag knockar den till också. All right, jag behöver heal alltså. Jag har två stycken. Jag kan... Vart är du? Jag ser en låda här, jag ser en låda här. Jo, men jag har ju min... En ability. Ja, just det. Phoenix kit, oh nice. Ja, det är som är shuggar. Ja. Jag har en ett vapen till devotion. Nej. Tog bort. Oh. Du får jag tror jag tog Phoenix kitet. Kan man läsa om vad sin ult gör eller jag har inte ens. Din vem är du för? Du är inte ult. Ja, ult är Harrier, men den lilla den aktiva är lätt. Aha, den passiva. Nej, inte passiva heller utan den aktiva. Aha, din rökbomb. Eller alltså, det blir massa rök typ så. Okej. Okay. Jag såg ninja använde det som fan igår. Ska vi röra oss in mot cirkeln eller? Vad har ni för vapen? Jag har en devotion och en... Ja men shotgun. RE40, okej. Okay. En typ, jag tror det här är en LMG. Har du någon shotgun? Nej. Har du shotgun ammo? Ska jag kolla? Jag har Mozambique-pistolen, det är väl en shotgun. Mm. Är det shotgun ammo då? Ja, röd ammo. Röd ammo. Nej. Nej, okej. Så, jag klarar mig. Nej, dit då ska vi... Ja, jag har 7 shotgun-käll. Vi kanske ska gå här den här vägen. Ja, skitsamma. Jag springer bara rakt in. Ja, okej, okay, jag sprang runt. Vad är det här för sånt? Create horizontal wall of flames. Ja, det är typ som en molotov. Ja, hoppas inte jag möter någon. Nej då, förlåt. Det är lugnt. Är du låg eller vadå? Nej. Nej, jag är lite själv. Han är själv. Jaha. Jag tog ett annat varv runt. Här finns det lite crates, så det är nice. Ja, här är också en crate. Och här är en tjorre, jag tar den. Jag har... Vänta, jag sätter ett carapagger. Sniper-sikt om någon vill ha. Nej. Någon som behöver kyl ut fel vapen. Jag borde hinna. Ej, knockdown turbo shield, nice. Ja, det där. Ja, turbo charger med mig nu. Jag tar den. Jag tror det. Vi måste dra nu. Ja, jag är på väg in här. Jag har bara vanlig armor. Där, liksom. Här har de öppnat lådorna. Nu är ni i cirkeln, oh, grabbar. Ja. Men den gör inte så mycket. Okay, plus att jag kan heal. Jag trodde inte den var sån här. Ja, jag har den. Nej, jag tog upp fuck. Du tog upp fel, eller? Ja, det var ju den där som såg ut som en AR, men det är shotgun. Jag har 2 shotgun som är knappt namn. Ja, men vi hittar nog mer här, ska vi se. Jag kommer ner till nu, grabbar. Här är The Farm. Är en supply bin. Här finns en Devotion LMG om du vill ha. Ja, nice. Jag har den. Den är nice. Det där är Eva. Eva? Det är Nair. Nej, det är det som är shotskanen. Jaha. jag pingar. Jag kollar runt lite och ser om jag ser någon. Det är ju en källare här. De skjuter uppe till höger. Yes, de har krigar uppe armor. Till höger. V270 typ. Det finns lite heavy här nere, Jonken. Källaren. Eller du hade inte heavy kanske, du hade energy armor. Ja, eller energy, ammo. Ja. Energy och shotgun här. Ja. Okay. Jag har heavy armor men jag orkar inte. Eller du är här nere, det här ja. Hej. Ja, här är heavy. Här är någon lila. Här har du mer heavy. Om du vill. Shotgun bolt. Knockdown shield finns här om någon vill ha lila. Vad är, alltså, okej. Okay. Hur ser man allt man har? Det är ju fett. Start. Ja, start. Okej. Okay. Hör ni skotten eller? Start. Ja, där ser man. Jag har men en helm. Men det lät nästan som det var utanför. Body shield, knockdown shield och... Okej, okay. Jag har en lila hjälm, ja. Jag tror det är rakt fram här. Det lät som att det var 255, ja. De drog någon ult förut. Det är ryggen också. Någonstans. Det lät lite längre bort dock. Okej. Okay. Har du shield battery på din shield, eller? Du hade lila hjälm, sa du. Jag vet inte vad det är. Nej, för jag såg inte om du hade...
Vad innebär shield battery? Det är så att du kan få upp din shield igen. Research, alltså så här shield cells. Oj, nej. Nej, jag vet inte. Men alltså om du har sån här blåa shield, shield cell eller shield battery. Shield cell har jag en som ligger. Ja. Ja, då kan jag använda den menar du? Det är jag som testar skjuta nu bara. Ja, och sen. Eller nu kan jag inte ha den. Nej. De är här inne. Ja, de är här nere, ja. Okej. Jag testar det. Men, ska jag ta min ult eller någonting? Jag glider ner för backen nu, gubbe. Så att ni ser. Eller från på. Men Frolle, ska vi dra ner dit då? Ja, jag vet inte. Det är utanför cirkeln, ja. Det stämmer. Ja, vi drar upp, eller? Mm. Tänker här inne, kanske. Det blir bra. Är det en... Explodsläpp, gubbar. Nu löser vi det här. Det är en massa supply binge. Yeah. Damn. Jag kommer åkandes. Det fanns lite heavy armor. Skulle behöva ett sikte till den här pistolen. Vad är okej, det är en pistol. Jag har ett sniper-sikte till någon. Spitfire, den jag har. Den jag har devotion. Vilken... Nej, jag tycker på fel knapp hela tiden. Vad gör de här? De här är okej, teammate-vänner. Vad gör R1? Gör den något? Ja, den pingar just det. Jag glömmer dem av. Någonting jag inte behöver. Ska vi glida ner för det här och kolla läget, eller? Här är ganska bra. Här är vi nära sådana här respawner. Ja, jag bara glider ner och kollar lite. All right. För att se om jag ser någon. Ja, vi följer med. Det är så gött att glida. Ja. Ja, just det. Attention. Delivering care package. Care package on high. Där finns det hjälm om någon inte har. Vad är det för? Jag har jag blå. Ja, det finns. Det var en vanlig bara. Och en backpack. Det är skott här nere. Men det verkar inte vara några här, eller? Nej, jag vet inte heller vart. Jag ser ingen. Så det är chill. Jag hör ingen heller. Nej. Får vi se nästa zon då, helt enkelt? Ja. Jo, här! Va? Okej. Okay. Är det där, eller? Den springer upp där vi kommer ifrån. Jaha. Jag hörde bara hopp. Jag langar den här. Ni ser han långt bort. Ni ser fotstegen. Ja, det där var akta. Kan vi ta skada av de här? Jag vet inte. Jag tror det. Ja. Nej, jag har ingen aning. Jag kommer dö. Jag såg bara hans mate. Det blev så jävla... Okej. Okay. Ja, jag kommer dö nu. Varför laddar den? Ja, det är två här. Ah, shit. Ja, det var det, ja. Jag tog en. De är bakom killarna, eller ja. Ja. De står på precis bakom. Damn, de är ju... Alltså, de är ju... Nej, han revivar ännu. Ja, ah, vi kör. En mot tre. Nej, du behöver bara ta en till. En till. Nej! Det var... Åh... Oh, jag och han... Han sprang till sina mate. Mm. Mm. Ah, ja, tack för att ni kollade. Hejdå.